Bra, duktig. Det är att han går direkt fram till den gamla. Bra, duktig. Vilken duktig kille. Visa. Ja, där var den. Där var den. Bra. Kom. Oj, det var det. På den där sidan. Lukta. Ja, duktig. Bra, duktig. Bra, duktig. Bra, duktig. Var det? Visa. Ja, det där. Ja, där. Där var det. Visa. Ja, där var det. Bra, du är duktig. Bra.